Du lyssnar på Folktandvården-podden, en podd om tandvård ur olika perspektiv. I det här avsnittet får du träffa Thomas Josefsson som är divisionschef för Folktandvården i Region Norrbotten. Han kommer bland annat att prata om skarpt läge för nya lösningar, om den utmaning som svensk tandvård börjar ta sig an. Ja, Thomas, vilka framtida utmaningar ser du som viktigast att ställa om till? Ja, det är i klartext så att färre medarbetare har att serva och hjälpa fler och fler människor i tandvården. Det är ett faktum som man liksom inte kommer runt. Det blir allt fler och fler äldre. Och det blir tyvärr inte fler tandvårdare, det blir lite färre tandvårdare lite på sikt. Mm. Hur tar man sig an det då? Man får helt enkelt se sig om, hur jobbar vi? Hur använder vi den personal som finns? Jag gillar gärna såna här idrottsreferenser. Och om jag säger så här att om jag nu ska vara tränare för ett lag och inte har fått ihop världens bästa lag, oavsett om det gäller fotboll eller min egen favoritsport, basket, så måste jag liksom förhålla mig till det. Jag måste helt enkelt titta på vilka resurser har jag? Använder jag dem fullt ut till max? Kan jag utveckla de kompetenser som jag redan har hos mig? Och när man kommer till insikt om att det är enda vägen att gå, då är det då man börjar inse att man måste spela med hela laget. Och när man gör det, då ser man att då kanske vi inte är kort om folk. Vi kanske har all den personal vi behöver, men vi får lite roligare istället. Effektiv omställning helt enkelt. Ja, det skulle man kunna säga. Alltså, det sätt som vi jobbar på i tandvården bygger mycket på att lite solisttänk. Det är liksom att vi ska ha tandläkaren som ska vara liksom the king of the hill eller the queen of the hill på något sätt i ett rum omgärdad av så kallade hjälpkrafter. Och det är tandsköterskor och tandhygienister som då ska stötta upp denna gudomliga varelse och se till att den kan förverkliga sin kompetens. Men det där är ju inte riktigt framgångsrikt tänk. Vi måste ju istället inse att vi spelar som ett lag. Vi ska se till att alla i teamet är med. Och vi har till och med provat att helt vända på steken på kliniken. Det vill säga, tandläkarna är obokade. Har alltså ingen tidbok för själv. Utan är bara coach och går och stöttar andra yrkesgrupper som är de som jobbar direkt med patienterna. Vi har sköterskor och hygienister som är den primära mottagningen för patienterna på kliniken. Det är dit patienterna går. Det är de som patienterna möter när de kommer till kliniken. Och så har de en tandläkare som går runt och stöttar och hjälper till. Och som dessutom kan själv styra lite grann hur mycket man hinner med och kan ta på sig. Och det där visar sig öka effektivitet och produktivitet oerhört mycket. Mm. Folktandvården är ju en stor aktör, en stor arbetsplats, säkert med många nöjda medarbetare. Hur påverkar folktandvårdens uppdrag och ansvar ens möjligheter att utvecklas? Ja, alltså det som skiljer, om jag säger folktandvården från en privat aktör, är att nu är jag väldigt försiktig att dra privata aktörer över en kam, för det finns väldigt många olika former av privattandvård. Det finns privata tandläkare som väljer just att jobba på, man väljer medvetet att jobba på det gamla sättet. Man till och med framhåller det som en fördel gentemot sina patienter. Kom till oss och garanterar att du får träffa samma tandläkare alltid varje gång och den personen sitter vid din sida vad det än gäller. Och det här är ju då kanske man på det sättet kan hantera ett tusental patienter eller kanske 1500 patienter som allra mest i en sån traditionell gammal vårdmodell. Men så kan ju inte folktandvården säga. Vi kan inte rama in 1000 norrbottningar genom till en tandläkare och tro att det räcker, för att då skulle bara en bråkdel av Norrbottens befolkning ha tillgång till tandvård. Vi måste ju se det samhälleliga perspektivet och se till att vi har kapacitet och möjlighet att serva alla. Vi kan ju liksom inte utesluta någon. Nu är det ju en del som även i Norrbotten väljer att gå privat, och det är jättebra det. Alldeles utmärkt om de hittar en bra och duktig privat praktiker att gå till. Men vi måste ha ett perspektiv där vi så att säga har ork och kraft att ta hand om de patienter som behöver tandvård. En folkhälsoaktör helt enkelt.
Ja, exakt. För man kan säga att när det gäller det, jag ska säga, vårdmässiga uppdraget, då har vi ju patienter som har valt att, så att säga, lista sig hos oss, som jag uttrycker det så. Alltså patienter som säger, har uttryckt och sagt att jag vill gå hos folktandvården, och då känner vi ett visst ansvar gentemot dem naturligtvis. Men när det gäller folkhälsodelen, då har vi ett länsperspektiv. Då kan vi inte börja skilja ut våra patienter, utan vi måste ju hitta sätt att möta länsinvånarna ut i samhället där de vistas idag. Det är också någonting som helt kommer ställa upp, alltså helt nya krav på tandvården. Hur ska vi kunna bedriva folkhälsoarbetet i framtiden? Vi kommer inte ha folk där vi kan sitta och flårpensla varenda person, så att säga. Utan vi måste jobba mycket bredare och på nya arenor. Det kan ju vara att vi måste samverka med helt andra nya aktörer. Primärvård, idrottsföreningen, Röda Korset på orten. Alla samhällsaktörer måste vara dra åt samma håll. Och det där försöker vi i Norrbotten, och vi har intressanta projekt igång bland annat på det området. Så att det blir nya sätt att fungera för tandvården, vilket är jättespännande. Om man är ung då och söker sig till folktandvården, vad kan man förvänta sig då? Framförallt kan man vänta sig att få ingå i ett större tandvårdssammanhang där man framförallt jobbar lite med bredare folkhälsoperspektiv och mera ställer sig frågan, hur kan jag hjälpa det här samhället att få en bättre munhälsa och bättre tänder? Det är ett helt annat samhälleligt perspektiv tänkt än om man sätter sig i en liten privat låda och i princip helt enkelt har till uppgift att laga den här lilla gruppen människors tänder. Jag har en rätt bra dialog med mina unga medarbetare. Jag har själv ett ungdomsråd där vi diskuterar sådana här frågor, och det har slagit mig väldigt ofta hur värdegrundsstyrda unga människor är. Unga människor vill ha en mening med det man gör. Man vill kunna sätta det i ett sammanhang, och för att uttrycka sig lite förenklat, man vill göra gott. Man vill alltså se att det här har ett större sammanhang. Och jag har frågat unga människor, hur kommer det sig att det är så? Jo, vi lever i en like-kultur. Det vill säga, jag vill kunna berätta för mina vänner på WhatsApp eller Facebook vad jag jobbar med och vara stolt över det. Man vill alltså att det ska vara ett högre värde i det man gör. Att gå ut och säga att jag har lagat 32 tänder idag, det är ingen som blir impad av det. Men om jag säger att jag har nu satt mig här i Överkalix och är den som bedriver tillsammans med mina medarbetare i vårt lag tandvården för alla människor här i Överkalix. Det är en helt annan tyngd i det uppdraget och en helt annat innehåll. Mycket mer spännande, tycker jag, unga människor. Så att kan vi bara hitta de här signalerna så folk förstår att det är de här uppdragen som är intressanta. De är inte enklare, men de är mycket intressantare och de ger flera likes. Mm. Avslutningsvis, Thomas, hur skulle man kunna utnyttja resurserna bättre? Jag skulle nog vilja slänga in ett begrepp som heter att man måste våga tänka tvärtom, så att säga. Från att ha betraktat tandläkarens kompetens som isolerad och unik och så ska den stödjas av andra, så kan man säga att vad är tandläkarens speciella kompetens? Ja, det är ju kunskapen och den fördjupade kunskapen om hur tandsjukdomar och människor fungerar. Men däremot den direkta vården, den här kan ju, särskilt i en population där de flesta är ganska friska, den kan ju skötas av en person med relativt liten utbildning. Det är ju att ge människor ett gott bemötande, att ge folk en bra råd om hur man ska sköta egenvård, hur man sköter sina tänder. Och tandläkarens kompetens behövs ju bara ibland när patienterna har något avvikande, har blivit tandsjuk. Då behövs tandläkarens kompetens. Och det gäller att hålla tandläkarens kompetens till de tillfällen när den verkligen behövs. Och när man inser det och tar det till sig, då blir det väldigt roligt att jobba. Tack så mycket. Du har lyssnat på Folktandvården-podden, en podd om tandvård ur olika perspektiv. Vill du veta mer så gå in på folktandvården.se. Podcasten är producerad av Donadoni AB.